Hi guys, been on an adventure with two old friends of mine. For me, it was the second year, for them, it was the year number 11. So this is folk i vår ålder som lyssnar på rock har ju det. Men inte andra folk i vår ålder, men de som är 20. Mr. Bassman. Guitar Man. Ja, det är typ va? Det var bara för att du inte kände kanske. Ja, då är vi igång. Hallå!